Då går vi vidare i programmet och vi har tre block som vi ska säga som är av tre HRF-prioriterade frågor. Och den första heter då ett hållbart hörselsmart arbetsliv. Det andra passet det heter då en hörselvård att lita på. Och det tredje passet är textat hörbart demokratiskt. Och däremellan, mellan det första och det andra passet, så ska vi fira på riktigt. Och när man firar så äter man tårta. Och då ska vi käka tårta och det gör vi här utanför ungefär 3:10. Så. Men nu då, först arbete innan man får tårta, va? Man måste jobba lite först för att få käka lite gott sen, va? Så vi börjar med det hörselsmarta arbetslivet, det hållbara. Och det är Eivor Johansson från förbundsstyrelsen som ska introducera det ämnet. Så välkommen upp och tack. Ordet är ditt, Eivor. Varsågod. Där har vi det. Ja, trevligt att vara här. Och roligt att se alla er här. Ja, som Alf nämnde så har vi ett av de prioriterade områden som kongressen beslutade om. Ett hållbart, hörselsmart arbetsliv. Och vad vi ska göra här under de kommande 35 minuterna, ungefär 40 minuter, är att ta upp olika, vad ska jag säga, faktorer och förutsättningar som behövs för ett bra arbetsliv för oss hörselskadade. Och vi som ska göra det, det är förutom jag själv då, Marie-Louise, kollega till mig i förbundsstyrelsen. Vi har Sara Granberg, audionom, medicinedoktor, forskare från Örebro universitet. Och Sara forskar just om arbetsliv och hörselskador. Och så har vi Maria Mitbö som är specialistpsykolog ifrån Region Stockholm. Och vi kommer lägga upp det här programpunkten på det sättet. Jag tänker göra bara en kort introduktion. Sen ska Sara berätta om sitt arbete och lite resultat som hon har fått fram. Och sedan så har vi tagit fram några frågeställningar, Marie-Louise och jag, som vi tänkte lite frågor då som vi tänkte ställa till Sara och Maria. Och förhoppningsvis får vi fram en diskussion också och hur vi ska jobba vidare med de här frågorna. Ungefär så har vi tänkt. Ja, Mattias var ju inne och berättade mycket om Gerda Meijersson och hur vi kom till så att säga och började starta Det dövas väl. Och jag kan väl säga att Gerda Meijersson var ju själv hörselskadad. Men hon brann också för att hörselskadade personer skulle få ett bra arbetsliv. Och speciellt då kanske kvinnorna på den tiden. Gerda Meijersson, hon hade också medarbetare. Och en av dem var Alma Pravitz. Och jag tänkte inleda faktiskt med ett citat ifrån henne. Hon säger så här. Hur många måste inte lämna sin plats i sitt föregående arbete därför att dövheten lade hinder i vägen för fortsättande därav. Det här är gammal svenska som ni hör. Och det var ju blott penningförtjänsten det här gällde att rädda åt individen. Det var det lika, men om ej i högre grad viktigt, att rädda det självförtroende som följer av ett fullgott arbete. Den känsla av att vara en kugge i det stora maskineriet, vilken känsla är nödvändig för varje människa. Jag tror att många av er här håller med om detta. Och föreningen för dövas väl, som de hette då. De hade då i sina stadgar då, den här paragrafen, paragraf 2. Sin uppgift vill föreningen söka fylla genom att lämna upplysningar och råd åt lomhörda, som man sa då. Och döva som söker skaffa dem lämpligt arbete.
Och det gjorde man faktiskt. Man tog ett antal olika initiativ redan på den tiden. Och här har vi en bild från 1925, Lappcentralen. Och det var alltså en skrädderiverkstad egentligen. Och som ni ser så är det ju mest kvinnor där. Och det var ju också en tanke man hade, att man ville gärna se kvinnor ute i arbetslivet. Men HRF har ju fortsatt med det här att försöka arbeta just med frågor som rör arbetslivet. Och jag ska inte gå in på det här nu vad vi har gjort, men jag kan visa, det har ju tagits ett antal olika initiativ över åren naturligtvis. Och det här är då exempel på informationsmaterial som vi har tagit fram. Och vad vi kan säga är då att vi har bakom oss 101 år av idogt och outtröttligt arbete för alla hörselskadades rätt att på egna villkor arbeta, försörja sig och utvecklas. Och det är någonting som vi ska fortsätta med, speciellt mycket nu framöver. Jag inledde med ett citat ifrån Alma Pravit som är nästan 100 år gammalt. Och jag ska avsluta med ett citat ifrån vår tidning Auris, första utgåvan 2022. Och det säger så här, att ha ett arbete ger så mycket mer än bara lön. Det handlar också om självkänsla, identitet och att vara en del av ett sammanhang. Att göra nytta och känna mening. Och jag tog med det här för jag tyckte det var så roligt att se att det här budskapet, den här visionen som man hade för 100 år sedan, den har vi också idag i det här arbetet. Jag stannar där och så är det du, Sara, som ska fortsätta.